Det var hjälm du behövde. Ah, nej. Nej, nej, vad behövde du då? Väst. Har du ligger... Ligger en etta här inne, två stycken ettor. Jag har inte väst. Bra. Vad behöver du nu då? Bil. Jag larvar jag skjuter. Jag smattrar sönder en av snubbarna på va. Om han inte reagerar.